Ja, Anders Wistbacka, producent och projektledare. Bara projektledare den här gången. Massa producenter, så det är inte jag. Vi har massa producenter, så att jag är bara projektledare. Ja. Nu har ju första genrepet varit här, och hur ser du på det? Jag tycker det gick bra. Som vanligt är det massa detaljer som måste skruvas på, fixas, manus som måste gås igenom och så vidare. Men på det stora hela så tycker jag absolut det gick bra. Ja, genrepet är ju till för det, att om det är någonting man ska ändra så är det ju då. Hur... Jag märkte att de två bisittarna där, då hördes inte ut någonting, men hördes det i tv, men då hördes inte någonting i publiken. Vi väljer ibland att inte lägga ut dem i P1, alltså ljudet i arenan, men till tittarna går de. Det där är ett medvetet val vi gör, för att det blir ofta, väl, ibland blir konstigt när de hörs här ute i arenan. Vi tror att arenapubliken inte riktigt hänger med då, helt enkelt. Spelar du själv något instrument, om du går från det ena till det andra? Jag är ju gammal musiker själv, så jag måste tvungen att fråga det. Nej, det gör jag inte. Jag är en glad musiklyssnare, men jag spelar jag har aldrig gjort det. Vilken musik ligger det närmast om hjärtat då? Det kanske är svårt att svara på, men jag måste ändå ställa den frågan. Ja, men jag har fått den frågan förut, och då brukar jag säga Avicii. För någonstans där är min privata musiksmak. Men jag tycker om hittar. Jag älskar topplistemusik. Och det här är ju det. Så det passar mig också. Men Avicii är kanske det bästa svaret. Det där med topplistor är ju intressant. Men om man ska gå in på musikens karaktär, så är det ju många legendariska låtar som håller 20, 30, 40, 50 år. De har inte blivit nummer ett på listan, på USA-listan, på Billboard-listan, men ändå är det de som spelas mest ute. Så att självklart, man kan få en hit, men det behöver inte bara komma etta på listan. Och det är det jag vill säga till många människor också. Om du håller koll på listorna, håller du med om den grejen då i sådana fall? Alltså, jag håller inte koll på listorna, det vore förmätet att säga. Jag tycker om hittar, det gör jag. Men det som är speciellt med musik är ju att, och inte minst nu när det är så lätt att hitta musik, så att den hittar ju fram till sina fans idag. Och tycker om någon grupp, så behöver ju inte det vara hitlista. Du hittar ju den musiken ändå idag, nu för tiden. Ja, det finns oändliga möjligheter att komma med, som sagt, då, oavsett vad du vill i livet. Se om jag får plats här. Var det 2400 låtar någonting som hade skickats in här nu? Jag kommer inte ihåg exakt, men någonstans där var det. Många säger så här, jag kommer inte med det. Nej, men det är 12 stycken, det blir 30 stycken som ni hade med det här året. Då. Men även om du inte kommer med det här året, sätt igång och spela in dina låtar, kämpa länge och väl. Man kanske får kämpa 5-10 år. Så man inte bara tänker så här, jag kommer inte med, då fortsätter jag inte. Vad har du för råd till de människorna? Man ska inte säga att jag ska få en musikkarriär, jag ska tjäna pengar, för då kommer du inte lyckas. Men vad är det ändå för råd till människor som vill komma ut med sin musik och sitt budskap? Alltså, om det bara handlar om Melodifestivalen, så är det precis det. Inte ge upp. Man lär sig varje gång man skickar in en låt, och så lär man sig kanske varför den inte kom med, och så får man skruva på den, skicka in, skriva om och göra en ny låt nästa gång. Sprid gärna din musik, kontakta skivbolag, prata med artister liksom. Det behöver inte vara professionella artister, men människor som kan sjunga dina sånger. Prata med producenter, musikproducenter, för det är också väldigt viktigt hur musiken låter, inte bara hur den är skriven, utan själva produktionen är också viktigt. Du har helt rätt, jag ska bara ge ett råd där också, och sen avslutar vi. Det är liksom så att förr så kunde man lyfta på telefonluren. Det är ett av de viktigaste grejerna för att få framgång inom vilket område som helst. Först så ringer man och pratar, sen så säger man så här, jag skickar ett sms eller mail, och sen ringer man tillbaka. Sen gör man det 100 gånger per år i 5 år, så kommer det lyckas. Ja, men precis. Man ska inte ge upp. Man får inte vara rädd för ni. Nej, precis. Ju mer ni du får, desto närmare kommer du ett ja. Så är det alltid. Stor kärlek till, lyckönskar i finalen allt. Tack. Hej. Hej. Det får